Demoner kan inte bara ge en visdom som kommer från mörkret själv. Att de kan göra en till stjärnor, till exempel inom filmbranschen, musikbranschen eller ett jobb, bli professor. Satan och hans demoner kan ge kunskap och så, och det gör de till många som dyrkar dem då, och i gengäld får de fame and fortune, som det heter på engelska, liksom pengar och kändisskap. Men det jag vill säga är att de kan även göra så att man blir mer fysiskt stark. Och det är många som tar hjälp av det här, men det finns inga vetenskapliga bevis på det, givetvis. Men jag ska läsa från Bibeln, bevis från detta. Och jag vill ta ett jättesnabbt kort vittnesbörd själv, eller vittnesbörd är fel ord, men en egen erfarenhet. Det var en drog kallad LSA. Den var laglig förr, jag tror den är det idag också. Det är lite LSD-liknande, fast det är frön. Man ska hålla sig borta från allt sånt. Det är svartkonst, det öppnar upp dörrar till demoner. Jag vet inte, det var 15 år sedan senast jag tog sånt där. De har jag för någonting sånt, jag minns inte exakt. Men då kommer jag ihåg att jag blev mycket starkare i mina händer. Jag visste då inte, är det här inbillning eller ej, men jag hade mer styrka i händerna. Och jag vet att det berodde på demonerna som jag hade då. Jag förstod inte det då, men idag förstår jag att det berodde på demonerna. Och jag ska läsa från Bibeln, men jag vill ta en snabb grej till som jag har sett på YouTube. Och det är ingen fake. Det finns en video på YouTube där det är två demonbesatta kvinnor, systrar tror jag de är, som står vid en motorväg. Och det står ambulans och sånt runt omkring, det har hänt någonting. Och de kvinnorna, en efter en av dem då, springer rakt ut för att låta bilarna som åker på motorvägen i full fart åker på de här kvinnorna, och de reser sig bara upp sen igen och har hur mycket styrka som helst. Och ambulanspersonalen och de försöker hålla fast dem, men de kan inte, för de har så mycket styrka. Och det är ingen fake, jag har sett det här själv på, och det kan vara så att man får styrka och så vidare som Satan och hans demoner ligger bakom. Jag ska läsa bevis om det ifrån Matteus 8:28 till 34. Där står det: när Jesus kom över till gardenerernas område på andra sidan sjön kom två besatta mot honom ut ur gravarna. Det var så våldsamt att ingen kunde ta sig fram på den vägen. Alltså det var två besatta och onda andar som var så våldsamma att ingen kunde ta sig fram på den vägen. Folk försökte ju givetvis, men ingen kunde. För de hade demoniska fysiska krafter i sig. Nu skrek det: vad har vi med dig att göra, du Guds son? Har du kommit hit för att plåga oss i förtid? Och det som menas med plåga oss i förtid är att demonerna inväntar ju domedagen för att sedan kastas i eldsjön och brinna i all evighet. Så detta, när Jesus gick där så frågade de Jesus: har du kommit liksom för att plåga oss redan nu? För de ville ju, och det skulle ju inte Jesus. Det är inte tidpunkt för det. Ett gott stycke därifrån gick en stor svinjord och betade, alltså grisar gick där. De onda andarna bad honom: om du driver ut oss, skicka oss då in i svinjorden. Han sa det till dem, här har Jesus lite humor. Han sa det till dem: far iväg. Då kom de onda andarna ut och for in i svinen. Men, och hela jorden störtade ut för branten ner i sjön och omkom i vattnet. Så då visar Jesus lite humor, om man ser det så, mot den mörka sidan. De fick gå in i grisarna, men grisarna tog livet av sig, so to speak. Och de omkom och demonerna var ute ur kropparna igen. Det är också ett bevis att även djur kan vara besatt av onda andar.
Och hela jorden störtade ut för branten ner i sjön och omkom i vattnet. Det som vaktade svinen flydde in i staden och berättade allesammans också det som hade hänt med de besatta. Hela staden gick då ut för att möta Jesus, och när de fick se honom bad de att han skulle lämna deras område. Jag ska läsa ett annat ställe i Bibeln som är om legion, heter det, för det är så många demoner, och det här med styrkan med, för det här sa ju inte direkt mycket om styrkan, men det var i alla fall, det jag ändå ville säga är att det kom två besatta emot honom ut ur gravarna. Det var så våldsamt att ingen kunde ta sig fram på den vägen. Så det är extra mycket kraft. Men nu ska jag läsa om det andra jag hade tänkt läsa. Jag tog fel, men det är bra. Jag har kvar detta ändå i videon. För att det visar ändå lite om det. Jesus botar en besatt. Jag läser från Lukas 8:26. Då lades sedan, det lades sedan till vid, jag börjar på vers 27. När Jesus steg i land kom en man från staden emot honom. Han var besatt av onda andar och hade inte på länge haft kläder på sig. Och han bodde inte i något hus utan höll till bland gravarna. Då han fick se Jesus ropade han och föll ner inför honom och skrek: "Vad har jag med dig att göra, Jesus, den högste Gudens son? Jag ber dig, plåga mig inte." Jesus hade just befallt den orena anden att fara ut ur mannen. Länge hade anden hållit honom i sitt grepp. Man hade bundit honom med kedjor och fotbojor och bevakat honom. Jag upprepar. Man hade bundit honom med kedjor och fotbojor och bevakat honom. Men han hade slitit sönder bojorna och drivits ut i ödemarken av den onde anden. Jesus frågade honom: "Vad är ditt namn?" Han svarade: "Legion", eftersom många onda andar hade farit in i honom. "Because we are many", står det på den engelska översättningen i några av dem. Och det bad Jesus att han inte skulle befalla dem att fara ner i avgrunden. Nu gick där en stor svinjord och betade på berget, och de onda andarna bad att han skulle låta dem fara in i svinen, och det tillät han. De onda andarna får ut ur mannen och in i svinen, och jorden störtar ut för branten ner i sjön och drunknade. Så ja, jag behöver inte läsa vidare. Men i alla fall, de hade liksom bundit honom med kedjor och fotbojor och bevakat honom. Liksom, men ändå så hade han slitit sönder bojorna. Och så vidare. Och det är ju demoniska krafter. Så enkelt är det. Fysiska demoniska krafter. Ha det bra. Gud välsigne. Följ Jesus den högste. Så kommer du till himlen när du dör. Hej.